When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do you wrong. I know it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue, I go crawling down the avenue. No, there's nothing that I wouldn't do to make you feel my love. Kariato, make you feel my love. Alex, vad säger man? Vad säger man? En sekund bara så här. Ska man bara vara tyst? Ska man bara vara tyst och lyssna på det här? Nej, okej. Okay. Jag skulle säga att utmaningen... Ja, vi har den där grejen, Kirsten, att vi ska vara lika långa när hon ställs upp. Jo. Förlåt, allvaret nu. Utmaningen var ju faktiskt att det här handlar ju bara om sången, kan man säga, i sån här låt. Och att då måste man förlora sig i låten, ha närvaron. Varenda litet rasp och risp måste höras och kännas och så. Och det var fan vad som hände faktiskt. Ja. Alltså jag måste bara säga, jag var jätteorolig. Jag satt som en sån här nervös pappa nu igen och kände bara spänd. Men Kirsti, det hände, eller hur? Ja, det gjorde det. Och jag tror att hade man släppt en knappnål på scenen så hade man hört den falla som ett eko. För det var, alltså jag kan säga så här. You can feel our love. För vi älskar dig, Kariato. Titta, vi känner så här. Jag måste säga att Adele är en av mina absoluta nutida favoritsångerskor. Hade jag fått önska någon liten grej, för det var helt fantastiskt, så kanske jag hade velat att du hade gjort lite tweaks som var typiska Kariato på vissa ställen. Men du berörde mig ända ner i fötterna. Ja, gå förbi skinkan nu för fan. Jag sa aldrig den, jag sa fötterna. Ända ner i fötterna berörde mig.